ska bli nice. Det där kan vi ta här då. Hjälp varan. Till fots går det inte. Fan. Jäkla hala hällar idag! Härligt! Woo! Förra helgen var det snö också! Va? Förra helgen var det snö också! Ännu värre då! Jävla, man får verkligen vara woho! Jag såg ju skallen, tjockskallen! Det går ju bra! Ja. Lite hala hällar va? Det är inåt helvete! Jäkla bra! Det var bara... Det var bra! Försiktigt! Jag får bara! Körde fast och vurpa och for. Okay. Nu bara puttra på ettan bara. Ja, ja. Han bara tar, äter sig fram liksom. Ja. Ta en grop i taget. Går det bra? Ja, men jag börjar komma in. Jag har inte kört grus på. Nej, men det här brötet kan du ju. Ja. Man får korta ben ibland. Ja. Varför gör du på detta viset?
Åh, jäklar vilken stor rackare. Ibland går det inte. Nej. Det är bara... Och så lite hjälp. Ja, men behöver det. Nice. Den kan bli lite stökig den här borta, så vi får se. Oh, jag flåsar redan. Jag vill inte börja. Kul. Åh, oh, de är så jävla höga den här. Ja, de är höga. De har alltid för korta ben. Ja. Ut där kör jag. Man jag är glad man har 690 här. Oh. Ja. Nu är det ingen fördel att åka. Jag är glad att jag inte var ensam. Du kan man inte åka sånt här. Nej. Stor hoj. Nej. Bilen spekulerar. Du vet. Om man skulle kunna komma upp där. Där du står. Absolut. Där uppe var ju sankt. Ja. Bara att du har den där med dig. Den där är lite lurig också. Ja. Jag måste uppföra den, ja. Det där var blött som fan här, men någon provade sist. Om du tar det här på Åsen, Johan, så tar vi här. Ja, jag kan så det blir samma tid. Jag kan ta Åsen, absolut. Det är en liten sten i hopp där på slutet. Det går bra, men... Man ska ju vara hungrig till lunch, och det kommer vi vara. Det kommer vi vara. Är det kommit Chandler eller? Nej. Det är gött att det kommer. Men det är öppna de här dragkedjorna bak. Det är lite vänt. Jag tror jag ska börja med såna här skor som Kiss hade i en sim hos dem. Så man når det lite grann. Det blir nog bra. Jag tror det blir bra. Det ska växa då, så kan det bli ett problem. Man blir lite udda också. Ingen annan. Men lite paljetter på dem. Lite paljetter. Oh.
Kör, du måste andas. Ja, den pinnen där. Ja, den ska flytta. Ja. Ja. Bra, Niklas. Bra! Tack! Du måste köra vänster. Ja, det är något upp här. Ja, jag fastnar också. Åh, helvete. Och ta, lyft åt sidan. Ja. Åt sidan! Ja. Där går. Ja, det går bra. Den här är jag fastnat på samma, ja. Ja. Oj. Vad fan. Ja. Det här var första körningen. Ja. Fan vad han sitter. Vad ska du ha för spanjoren? 10 000. Att det kan snurra, ja. Om jag snurrar däcket så här. Åh. Åh. Okej. Okay. Så man ser över nästan allt. Så. Bra, ge den en dusch. Några kompisar till. Ja, exakt. Nice. Nu kommer det värsta, Johan, efter det här. Ja, fy fan. Han hör inget. Eller så vill han inte höra. Oj då. Tänker så att du drar ner dem sen så ser du ingenting. Tack för förvarningen. Ja. Tackar, tackar. Ja, de är mycket bättre. Du känner vart man lever. Ja. Nej, det blir strax lunch. Eller hur, det är strax lunch. Ja. Kan bara fuska, jag tänkte det kan vara skönt att ta ork hela vägen. Ja.
mer en sån här återhämtningspaus. Ja. Samma oxen, det var så här. Det gick ju skitbra för dig. Ja, det låg ju... Värma upp. Ja. Men det är inget bra för... Johan ligger på bra. Ja. Försöker hänga på det. Ja. Ja. Nej, kul. Ja, det är det. Såna här, ja. När det är lite smalt ja. Och om man får den här fartkänslan och lite... Ja. Jävlar, det känns ju nästan som en kross till. Är det något? Ja. Det är jävligt skönt. Det är jävligt skönt att ha någon framför. Jag tänkte säga. Ja, det är så grymt skönt. Sen har man ett bromsljus där du vet, okej. Okay. Skönt att jag tar och snabbt av det trädet. Det är tio år sedan jag har sedan 19, så jag provar de mesta. Weeha!
Jävla. Det är bara ingen tveka så det blir lite lättare. Ja. Fan, dimmar inte på visiret. Du är inte varm. Nej. Tidigt på säsongen, man får ta det lugnt. Ja. Fan, det är mysigt det där, men det studsar så är det roligt att surfa på det liksom. Jajamän! Ut och brappar! Man var nästan lite döv. Någon var så här, bo, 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 bo. Den här vägen är lite... Ja, man ligger på lite. Ja, man fick gota ur lite. Vad roligt. Ja. Vilket kul, ja. Absolut. Åt igen. Johan först. Nästan som inte orkar längre. Sluta då. Vi ska ställa. Årsorden har kommit. Fy fan vad härligt.